Okej, nu har jag både pratat med magiska skolan och militären och jag lämnar lappen utanför Grimms skurkbas. Enligt mina beräkningar så kommer Grim snart komma tillbaka till sin skurkbas och passera lappen. Jag tror han kommer upptäcka den. Jag kommer ställa mig på en kulle så att jag har utkik över Grims bas för att se om han åker iväg mot det övergivna huset. Häng med. Kullen ligger på samma ställe som Grims bas. Jag måste vara försiktig nu. Jag måste skynda mig så jag hinner dit innan Grim kommer tillbaka till basen. Nu kör vi. Okej, där uppe är Grims bas. Jag måste gömma bilen så att han ser den. Jag gömmer den här under den här bron. Okej, jag kör in här. Här borde han inte kunna hitta bilen. Så. Okej, nu smyger jag upp till Grims bas och hittar ett bra ställe att gömma mig på. Hoppas han inte ser mig nu. Alltså om han är hemma nu, då är det här kört. Då kommer planen inte fungera. Perfekt. Bilen och hästen är inte här. Han är inte här. Okej, nu måste jag hitta något bra ställe att gömma mig på. Här borta kanske. Okej, det här ser ganska bra ut. Här är någon kam typ. Jag hoppar upp här och ställer mig. Okej, om jag står här så borde han inte se mig när han kommer. Ska vi se. Fram med kikan. Okej, nu tittar vi. Okej, ska vi se. Vänta, det kommer något där nere. Men gud, det där är Grims bil. Nu kommer han. Åh, hoppas det här går bra nu verkligen. Han parkerar. Ja, vad gör han? Han ser sig omkring. Åh, hoppas han inte ser mig nu. Gud, han är verkligen försiktig. Han vet nog att något är på gång. Bra, nu går han in. Hej då, hur är det? Hej Grim, tack. Hur är det själv? Det är bra. Det har kommit ett brev till dig. Jag ser det, vad är det för brev? Jag vet inte. Okej, jag får väl läsa då. Ska vi se här, vad står det? Det här ser väldigt gammalt ut. Så här står det i brevet. I det gamla, övergivna huset i Brookhaven finns en mask som skapar makt till den som bär den. Men förutom masken finns också ett mäktigt armband som dubblar kraften som man får av masken. Den som har både armbandet och masken kommer bli härskare över hela Brookhaven. Va? Jag måste ha det här armbandet. Robot. Ja? Du följer med mig till det övergivna huset. Vi måste direkt hämta det här armbandet. Ja, Grim. Vi åker nu. Ja. Fort, kom. Vänta, nu kommer de ut igen. Nej, men kolla. Grim håller i brevet. Han verkar ha bråttom. Och han har roboten med sig. De åker! Okej, jag är nästan säker på att de är på väg nu. Nu måste jag fort ringa till militären så de hinner dit före Grim. Kom igen, svara nu. Fort, fort, generalen! Ja, det är generalen i Brookhaven. Ja, hej generalen. Grim åkte precis mot det övergivna huset. Du måste fort skicka iväg dina militärer så att ni hinner före honom. Bra att du ringde. Vi skickar dem direkt. Vi skyndar oss. Vi har redan en plan på hur vi kan ställa upp oss. Ja, jättebra. Okej, lycka till nu militären. Tack så mycket. Kom ihåg att du måste ringa magiska skolan också så att de stoppar Krokus. Ja, jag ringer magiska skolan nu direkt. Och hoppas det här går bra nu. Ja, det kommer gå bra. Oroa dig inte, Peter. Nej, hej då så länge. Nu ringer jag magiska skolan. Hej, hej. Okej, bra. Militären är på gång. Nu måste jag ringa magiska skolan också. Åh, kom igen nu, rektorn. Svara nu då. Ja, det är rektorn på magiska skolan. Ja, hej, hej rektorn. Nu är Grim på väg. Nu måste ni göra magin så ni stoppar Krokus. Absolut. Bra, okej. Lycka till nu. Tack så mycket. Hej då. Lycka till. Tack. Hej då. Okej. Nu är allt på gång här. Nu ska jag ställa mig på en plats så att jag ser det övergivna huset och ser när Grim kommer fram. Gud, hoppas allt går bra nu. Okej, nu måste jag samla mannarna fort. De är nere på gymmet och tränar. Jag hoppas verkligen att den här planen lyckas nu. Mannar, är ni redo att ta Grim? Ja, vi är redo, general. Utmärkt. Tänk på att ni måste ta en bil som ser vanlig ut så att Grim inte ser att det är vi som är där. Ja, general. Jag tar den blåa bilen som ser ut som en vanlig. Nu kör vi, hörni. Okej, här är den blåa bilen. Ni sätter er där bak. Jag kör. Nu kör vi. Ja. Okej, nu kör vi. Hoppas det här går bra nu. Hoppas det här blir dagen då vi fångar skurken Grim. Här är det övergivna huset. Vi ställer bilen lite här bakom så att Grim inte ser den. Conny, du går in i rummet som är precis bakom garderoben på övervåningen. Okej? Ja. Johan, du ställer dig i själva garderoben så att du inte syns. Okej, officer.
Och jag kommer gömma mig i ett rum som är precis när man kommer upp från trappen. Nu kör vi, hoppas det här går nu. Gud, nu är jag lite nervös. Jag måste samla alla eleverna. Jag har förberett ner i källaren. Elever? Ja, rektorn. Okej, är ni redo? Det är dags att utföra magin. De ska hålla fast kråkan. Ja, vi är redo, rektorn. Utmärkt. Följ med mig i källaren. Gud, jag hoppas verkligen det här går bra nu. Åh gud, rektorn, vad ska vi göra egentligen? Vad är det här för något? I den här kistan så ligger Krokus gamla skolgrejer. När de ligger där får vi kontakt med Krokus. Vi ska använda vår magi på kistan. Och då låser vi fast Krokus. Okej, rektorn. Det låter väl bra. Jag är redo i alla fall. Jag är också redo att göra min magi, rektorn. Jag är också redo. Jag är lite nervös och det börjar brinna lite. Ormpojken, du ska börja. Okej, rektorn. Nu kör jag. Jerry, nu är det din tur. Okej, rektorn. Nu kör jag. Bra. Nu är det du, eldtjejen. Okej, nu kör jag. Bra. Nu är det jag. Gud, rektorn, vad är det som händer? Är han fast nu? Ja, han är fast nu. Men magin kommer bara hålla en liten stund. Så jag hoppas att det går bra för militären och Peter. Nu hoppas jag verkligen att det går bra för alla. Nu hämtar jag Felix så han kan följa med mig och kolla på ödehuset. Okej, här är Felix hus. Jag går och knackar på. Hoppas han är redo. Åh gud, vem kommer nu då? Undrar om det är Peter. Ja, hej Peter. Hej Felix. Allt är klart nu. Följer du med mig till ödehuset? Ja, självklart följer jag med. Jag hoppar in i bilen direkt. Gud, jag är så nervös, Peter. Ja, jag med. Jag hoppas verkligen det går bra nu. Ja, jag med. Åh nej. Här är ödehuset. Jag hoppas det här går bra nu. Vi måste parkera en bit ifrån så att Grim inte ser oss. Det här blir ett perfekt ställe att gömma sig på. Ja, det här känns bra. Nu är vi en bit ifrån. Vi måste vara snabba in och trösta Greger sen. När han har blivit vanlig när de har tagit av honom masken. För han kommer inte känna igen så. Han kommer inte känna igen militärerna. Du och jag måste trösta honom. Framförallt du som var hans bästa vän. Ja, självklart. Jag kommer springa fort och trösta Greger. När de har tagit av honom masken. Okej, nu håller vi tummarna Felix på att den här planen går som den ska. Ja, verkligen. Jag är så nervös nu. Felix, jag ser i kikaren. Det ser ut som att Grim kommer nu. Åh gud, det här är så läskigt. Oh, okej, nu håller vi bara tummarna då. Roboter, titta! Här är ödehuset. Äntligen ska jag få mitt armband och all makt. Ja, Grim. Äntligen får du din makt. Okej, roboter. Kom nu så går vi in. Det här blir jättebra. Ja.